Jag vet om en liten stund. Hon vet inte redan. Mischa Billing, du vet redan. Lektor i måltidskunskap och superproffs avsmakare får jag lov att säga. Nu fick vi ett glas till. Det är ju, nu är vi liksom fullsorterade här med viner och dryck i alla fall. Alltså, Daniel Roos har ju gjort den här efterrätten nu för femte gången är det så. Han står bakom desserten som är en söt och syrlig symfoni gjord på denna älskade frukt som Sverige fullkomligen har dignat av i sommar. Jag ska göra en dessert med äpple. Det första jag ska göra är en äppelsorbet. Och i den har jag färskpressad Granny Smith-juice, socker, citronsaft. Sen har jag fruktkärnsmjöl. Och det här är Tahiti-vanilj. Och nu ska jag bara koka den här. Jag tycker att Granny Smith-äpplet är perfekt till att ha när man lagar dessert. Sjukt god syra i det här äpplet. Jag tycker det är oslagbart den här syran. Nu ska jag spritsa den här i formarna. Nu ska jag göra inkokta Granny Smith-äpplen. Äppelsaft, färskpressat Granny Smith. Äpplena blir liksom helt täckta då av den här lagen. Nästa grej jag ska göra är att jag ska karamellisera ett Frida-äpple. De äpplena kommer från Österlen. Nu ska jag göra chokladbanden till desserten. Och det är egentligen det hela desserten är uppbyggd i. Så att det här är det absolut viktigaste momentet i hela desserten. Har man gjort det här dåligt så kommer desserten inte bli bra. Här har jag bakat en egentligen helt vanlig sockerkaka. Och sen så ska jag köra den i en köttkvarn. Då har vi kommit till det roligaste ögonblicket och det är att lägga upp själva desserten. Sockerkaka i botten, vaniljkräm, sen karamelliserade Frida-äpplena från Österlen, äppelgelé som är gjord på lime, äppeljuice, havresmulor, de vackrade Granny Smith-äpplena, kolakräm, äppelmaränger. Sen har jag såna här krispiga chokladpärlor. Och på toppen så lägger jag på äppelsorbet. Så 2018 års Nobeldessert är en äppelharmoni. Ja, man kan säga att det är ett